Jag heter Fredrik, 41 år, jobbar som tekniker på SFS. Mitt stora intresse är väl att problemlösa. Man vet aldrig riktigt vad som kan dyka upp. Det kan vara svåra jobb vissa dagar och andra dagar såna här lite enklare jobb. Men det är det som gör jobbet också rätt kul, att man inte vet vad som händer riktigt. Roligaste, ja, det är just felsökning av någonting liksom som man lyckas lösa snabbt och så här. Typ säg att kylan står stilla liksom för och sen pang så hittar man problemet på en gång och sen blir alla glada och så på kontoret liksom. Här borta har du avloppsdammen och sen har vi kylrör här borta. Och det kan ju alltid läcka någon ventil eller så. Det är väldigt fritt arbete liksom att det finns ingen chans att man tröttnar på det för att det är så olika hela tiden så att det gäller att vara allkonstnär liksom. För det mesta så jobbar jag ju själv. Men ibland behöver man ju vara två också så att ja, då har vi alltid någon som kan stötta och hjälpa till. Vi har ju ett ganska bra team tycker jag. Så man kan ju alltid ringa någon kollega så få hjälp. Om man känner att man inte har den kompetensen just för det området man håller på med. Jag började på Sodexo 1999 som vaktmästare där. Men det som är väldigt bra tycker jag, det är väl framförallt att det finns väldigt bra möjligheter till internutbildning. Om jag vill fördjupa mig i någonting inom mitt yrke så finns det väldigt bra möjligheter att göra det.